Hej och välkomna till en helt ny video. Det är den 21 december, så ja, just nu så är klockan halv sju. Och varje dag klockan sju kommer nya så här footmass, de här röda korten. Men alltså, jag tänkte sitta nu. Jag har sålt mitt lag, hela mitt lag. Alltså i denna video tänkte vi bara typ chilla. Kanske göra några nya, speciellt de som kommer. Alltså de som kommer om en halvtimme. Så jag tänkte liksom berätta lite och så. Och mitt lag just nu, så vi går in. Just nu har jag två stycken trupper. Den första är den här WWW. Det är för att jag inte kan något namn. Ja, det är rätt det jag spelar med just nu. Så jag kör ganska standard. Defoe gjorde jag, så blev han uppgraderad. Bofall gjorde jag. Och så kör vi detta. Men alltså jag tycker laget är riktigt bra faktiskt. Jag tycker Mignolet är riktigt bra. Jag spelade typ idag och igår sammanlagt 7 matcher och han är en av de bästa Premier League-målvakt nu jag har testat. Så jag har testat Ederson, Peter Cech och han då. Men ja, alltså det enda som jag inte tycker är jättebra, jag tycker inte Fabregas är så bra. Men han är untradeable. Men jag tänker att jag har 200k så vi kanske kan köpa honom. Så jag har sålt typ hela mitt förra lag. Förutom några spelare som jag har i det laget jag har nu. Så jag har sålt Varane, Casemiro, Marcelo, Navas, Jesus, Valencia, Martial och Herrera. Också sålt där stället bara. Så jag tänkte att jag kan visa mitt andra lag också. Det heter Carrick. Det var faktiskt att jag stod fel. Vi kan fixa det nu. Jag skrev fel. Nu ska jag heta Carroll. För det är den här truppen jag spelar med för att få Carrolls footmass. För jag har inte försökt att få den någonting. Men det är detta jag spelar med just då. För jag kör med Benteke i den där skillnaden. Och han är liksom 87 nickposition och ganska lång. Så in-game kör jag så här. Och så har jag Danny Rose på kanten. Så kör jag. Och så har jag Musonda där ute som kan få lite bra inlägg. Och så byter jag Danny Rose lite senare mot typ Tyson eller någon. Men det är det jag kör nu när jag ska försöka få Carroll. Så jag tänkte att vi kan börja med att spela match och försöka få ett nickmål. För jag har fått ett i en spelad match online. Så nu, det är detta laget vi kör med. Så nu söker vi motståndare. Eller vi kollar alla full. Så vi hittar en motståndare. Ja, vi kör mot han. Nice, nice. Och vi båda har Christmas stället. Han har också ett BPL-lag. Kan köra med Jesus Vardy. Snyggt. Ja, just det, vi ska göra. Ja, jag kom på det. Vi ska nickmål. Annars, alltså det är det. Men jag förlorar matchen nu. Men det är ju för att jag måste göra nickmål. Ja, snyggt. Åh, oh, nickmål! Nej, vänta, vänta. Jo, nickmål! Oh, jag märker, vad händer? Nickmål! Ja, det där är riktigt bra. Bra Bakayoko. Grym nick. Alltså, va? Förlåt, jag fattar ingenting. Vad händer? Nicka han. What? Jag trodde inte gick in. För jag tänkte att det blev 2-0. Men det var ju, blev 1-0, så jag märkte inte. Jag bara, men är det offside eller något? Men det är klart inte offside. Där lägger vi ut den på kanten. Så fint. Han pausar, varför det? Åh, oh, ett nickmål till! Där har vi Andy Carroll. Det är sjukt bra. Bra Benteke, vi dabbar honom bara för att distrahera eller så här. Åh, oh, sjukt. Alltså typ 2 nickmål på 7 minuter. Ja, nu är det 70 minuten. Så alltså det här var onödigt egentligen att köra för mig. Men jag vill inte ragequitta för jag vill ha en vinst. Ja, där är jag en mål. Ja, det är bra med Nolet. Den här var lite svår. Det var Jesus. Det var ganska snyggt faktiskt, tycker jag. Han går nära med Sané. Han dribblar. Han gör inlägg. Han... Nej. Vad är det för mål han gör? Och det är klart Carroll ska göra. För han är ju en legend på att nicka. Ni vet, alltså han är sjukt bra. Straff! Vart är straffen? Domaren, vart är straffen? Men upp med den, det är plus 2 minuter. Bakayoko. Åh, oh shit, nu är det, nu vill. Nu. Nej, men varför blåser ni av mitt i anfallet? Varför? Vi har Carroll. Vi trycker på A eller X då. Jag är van med att ta Xbox 360. Ska jag ska bara, boom. Va? Nej! Nej! Nej, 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 nej. Nu fick jag honom. Shit vad rädd jag blev. Herregud. Okej, nu ska vi kolla om stats. 70 pace. 84 skott. Där har vi han. 99 nickprecision. Vad var det jag sa?
91 skottkraft, 96 styrka, herregud, vilket kort. 1,93. Footmask kommit nu. Vilket är det som är nya? Okej, Meunier, eller vad man säger. Werner, och Zlatan, shit, Zlatan! Vad behöver man på Zlatan? Man behöver 85 rate. 85 ratad. Och en inform. Eller va? Det är ju jättebilligt. Men va? 85 ratad bara? Tack för att ni kollade denna video. Glöm inte att prenumerera och likea tills nästa video. Så ja, hej då!